Random start. Riders ready. Watch the gate. Där är finalen på klassen över 14 år i väg. Där har Kristoffer, Kim, Pappi, Robin, Linus, Jonathan, Adam och Oskar i det här fältet. Det ser ut som att Pappi har en liten ledning före de övriga. Där Kristoffer, Kim, Robin, Linus, Jonathan, Adam och Oskar jagar Pappi. Då är det här A-finalen. De är ute nu på den tredje sträckan. De är nu inne på tredje böjen då. Och Pappi leder fortfarande. Över de tre värsta killarna då som jagar. Det är jämnt fight om andra, tredje, fjärde platsen in mot båt där. Oj, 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 oj. Det blir nog tufft på ådomarna för de placeringarna. Tredje, fjärde, andra och tredje, fjärde platserna där då.